önskar att jag bodde med någon annan. För en gång skulle vi ha det. Vilken ska vi ta då? Jag vet inte riktigt. Är det hund? Det kan det inte vara. Varför blev du så konstig när det hände? Jag tyckte att det var du som blev konstig. Men jag blev så ledsen när hon dog. Jag saknar henne. Jag saknar också henne. Från och med nu ska vi alltid vara vänner. Såklart. Vad är det då? Vad är det?